Hallå, hallå! Jag tänkte gå igenom template-filen eller sandboxen till JavaScript-kursen. Hur man bygger upp den och mest gå igenom vad den består av för delar. Här har jag mappstrukturen som används. Vi har index.html, två mappar, en som heter style, en som heter js. I style så har vi style.css och i js så har vi main.js. JavaScript-filen då. Och style.css är självförklarande med stylesheeten, utseendet. Jag kommer gå igenom allihopa. Och om vi börjar med index.html. Här har jag öppnat Firefox webbläsare och öppnat index.html i den då. Så först och främst deklarerar vi en doctype. Så vet webbläsaren vad det är som kommer här i. Och det är HTML. Sen bygger vi upp sidan. Och ska se, inom HTML-taggarna så det är hela sidan. Inom head-taggarna så är det... Det skickas med men det syns inte riktigt. Det syns inte på sidan. Utan det får jag tala om lite grann vad som ska användas bakom kulisserna. Man kan till exempel sätta titeln här. Det som kommer synas här uppe. Min sandbox blir bra. Uppdaterar vi den här nu. Så ser vi att det heter min sandbox istället. En annan grej som är bra här. Sådär. Vi kallar på... Hur ska det se ut? Meta-charset. Det är UTF-8 så att vi kan använda svenska tecken och så vidare. Och liknande. Ursäkta. Sen så ska vi länka till stylesheeten här. Link-rel. Och det är en stylesheet. Och det är av typen text blandat med CSS. Och href, där är så skriver man länken till den, sökvägen. Och den ligger i mappen style. Och den heter style.css. Så. Kollar vi här så ingen skillnad. Man utgår alltid från den mappen som den här filen ligger i. Så indexfilen ligger ju här. Och så går vi in i style. Och går till den filen. Style, style.css. Och sen själva innehållet på sidan sätter vi i bodytaggar. Så där svepan, det är det som kommer hamna här. H1. Det är rubriktext, den största. Sen så går det neråt med H2, H3, H4 och så vidare. Ner till H6 tror jag. Sparar vi detta nu så kommer vi se en stor rubriktext, My Sandbox. Här under skapar vi en div. En div är en behållare. Som man har information i. Man kan ha bilder, text, färger, allt möjligt. Så ger vi den ett ID för att vi ska kunna komma åt den från JavaScript-filen sen. Vi öppnar den till content. Så, och så stänger vi den här. Slutet på sidan så måste vi inkludera JavaScriptet. Och det är text. JavaScript. Och så ska vi ha source. Det är istället för href. Använder man då när man inkluderar JavaScripten. Och den ligger i mappen JS. Och den heter main.js. Slut på script. Slut på body. Och slut på HTML.
Jag använder en autocomplete-grej till Atom, ett paket. Så att det är därför den stänger dem automatiskt. Vilket var ganska bra att kolla upp sånt, för att är det mycket sen så är det lätt att man glömmer att stänga en tagg eller och så vidare. Och då får man fel i valideringen. Då uppdaterar vi här nu. Så ser vi att den ser precis likadan ut. Vi har inte gjort någonting mer förutom att vi skriver ut sandbox, en H1. Nu går vi då in i vi kan ta JS-filen. Så ska vi skriva lite JavaScript. Då börjar vi med function inom parenteser. Den där och den första. Då körs den automatiskt. Och så öppnar vi funktionen med målsvingar. Och så sätter vi use strict där uppe. Och semikolon. Då gör en extra kontroll så att man skriver bra kod. Skapa en variabel. Var. MyContent öppnar vi den till. Och så ska vi hämta från indexfilen ska vi hämta den här diven med hjälp av idet vi har satt där som heter content. Och då går vi in i document. Det innehåller allting kan man säga. Så att man börjar från document och sen så kan man stega ner då och plocka ut det man vill ha. Så ska vi ha get element by id. Att vi hämtar den via idet. Och idet var content. Så. Nu har vi detta elementet i variabeln myContent. Kan vi skriva någonting till den? MyContent använder vi inner HTML. För att ja, vi ska skriva HTML-kod inuti. Det är ganska självförklarande namn. Och vad ska det stå där då? Vi gör en H3-tagg. Om du kommer ihåg så att det är rubrik fast H3 det är två steg mindre. Och där kan vi skriva this is a template. Och så stänger vi H3-taggen. Och semikolon. Så. Och så har vi en konsollogg. Konsolloggen är det bästa sättet att felhantera. Eller bland det bästa. Jag kan visa hur det funkar sen. Så. Och sen här ska vi avsluta. Så ser den ut. Detta kommer köras automatiskt. Vi hämtar elementet via dess id som är content. Sparar i variabeln myContent. Vi skriver ut lite HTML-kod i den diven. Då. Så skriver vi ut en H3-tagg med texten this is a template. Och så gör vi en konsollogg. Kan visa vad det är. Uppdaterar vi här nu. Så ser vi lite mindre text. This is a template. Och om man trycker F12 så ser ni att då kommer det öppnas en liten en extra ruta. Där kan man välja konsol. Så får man utskrifterna då från konsollogg. Man kan se eventuella felmeddelanden och så vidare. Så där hamnar detta. Och det kan vara bra som sagt att behöver felsöka eller skriva ut saker och ting vid olika tillfällen så är det bra sätt att använda konsolloggen. Nu ska vi göra den här lite finare. Då går vi in i style.css. Och här kan vi då sätta att H1-taggarna, stora rubriken My Sandbox. Så kan vi skriva vad som ska hända med dem. Använder text align. Center. Kolla vad som händer då.
Den hamnar i mitten. Sen hade vi en H3-tagg. Alla de kan vi sätta color till gröna. Detta kommer gälla alla H3-taggar man har i dokumentet. Där man inkluderar den här CSS-filerna. De flesta färgerna så kan man sätta direkt med hjälp av det engelska namnet. Men annars så kan man leta upp hexadecimala koder. Så finns det alla möjliga färger. Color, så det betyder att det är texten i H3-taggen som får färgen. Då uppdaterar vi så ser vi att den blir grön. Sen hade vi en div med id:et content. I det id vi jobbar med så använder vi shift 3, nummertecken, content. Och där kan jag sätta en border. Border är en kant runt om som ska vara en pixel bred. Den ska vara solid och den ska vara svart. Vi ska ha en bakgrundsfärg. Har vi den där? Background color. Kan vi sätta den till EEE. Det är en typ av grå. Det där. Vi kan ha en padding. Det är, kan man säga, en inåtvänd marginal. Så att från kanten på vår content box så ska det vara lite luft runt om då på insidan. Den kan jag sätta till 2 EM. En EM, det är en bokstav. Man tänker ett litet X. Det är en EM stort. Så 2 EM sätter vi den till. Och sen ett tips för att centrera. Kan man sätta margin. Det är marginal på utsidan då. 0 auto. Annars så kan man sätta vänster, höger, uppe och nere, tror jag, direkt. Och sätter man 0 auto så hamnar det i mitten. Sätter vi en height, en höjd på den. 500 pixlar. Vi sätter en vid på den. Kan ta 800 pixlar. Så, kan vi titta så hur det ser ut än så länge. Så, en kantig box, något grå, med hjälp av den här då. Så att man kan skriva yellow direkt, så blir den gul. Det är väl lite jobbigt för ögonen, så vi kör vidare på den. Så. För att runda hörnen, som det är i sandboxen, använder man border radius. Så. Och 30 pixlar. Då kommer hörnen rundas på våran låda här. Så. Och den kan man också öka och sänka. Och lite som man vill. Så ser det ut. Här ser ni att jag får lite felmeddelande. Att man ska inte använda id till selektorer. Den där. Egentligen ska man använda klasser. Men för JavaScriptens skull så använder man ID om man har ett element som heter en viss sak. Vi har ju bara en content. Då kan man använda ID för att hämta ut det. Om man via JavaScript hämtar med klassnamn så får man en array med alla klasser. Det blir lite bökigare att jobba med. Så vi struntar i det felmeddelandet. Så ser den ut, sandboxen. Här har ni konsolen. Som är jättebra att använda. Och de olika delarna har vi gått igenom. Så kör på och lycka till. Hej då!